Jag ser ju fram emot de här tillfällena när man står på macken och med den här bilen sen och så kommer folk förbi och säger ja, snygg bil, och så har jag en historia att berätta. Jag kan ju berätta om vad jag har gjort med den här. Hallå, hallå! Hej! Läget? Det är bra faktiskt, ganska varmt, men det är ju samtidigt rätt gött, måste jag säga. Ganska varmt, jag vet inte vilken planet du bor på. Det är så varmt in i helskotta. Ja. Jag tror att 33 grader nu när jag klev ur. Ja, och det är ju lite kallare här inne, men vi har ju rullat ut bilen här för dagen här. Ja, vad är det du sysslar med? Ja, till vardags jobbar jag på Husqvarna med tvåtaktsmotorsågar, och på fritiden så jobbar jag med min bil bland annat då. Så mycket skruvar på både vardag och på arbete. Här har jag en Audi S2 från 1991 med 3B-motorn som jag köpte i delar. Det här ska ju renoveras till originalskick, så att jag vill så långt det är möjligt att få det original då, kan man ju säga. Det här är mitt andra projekt nu. Jag har ju en annan Audi också som jag började bygga på 2013 som jag kör ur 740 häst ur. Ja, det var helvete. Men nu blir jag lite mer sugen på att göra originalskick och jag har inte riktigt tid med att bygga om så mycket som jag gjorde innan. Så nu gillar jag att bara tvätta rent, putsa upp, lägga på lite färg, kolla över lager, byta lager. Ja, det går snabbare helt enkelt och det är väldigt roligt. Jag drivs av att få sätta ihop. Det blir som ett vuxet pussel typ, kan man kanske säga. Jag vet inte, det är svårt att sätta fingret på varför. Men jag tycker verkligen om att ha något att pula med. Jag hämtar den nere i Göteborg. Jag tror den har agerat lite donator. Motorn var ju nedplockad i delar. Ja, även ventilerna var ur. Växellådan låg bredvid. Diffen var nog ur. Inga drivaxlar på. Den var knappt ihopskruvad. Det var knappt så vi fick upp den på släpet hem då. Så den var väldigt nedplockad. Men inredningen var ju kvar inuti då. Var det ju. Men motormässigt och drivlinemässigt så var den ju, den låg ju bara i högra liksom, kan man nog säga då kanske. Sen när jag river ur mattan och så är man ju, det är ju import för jag hittar mängder med D-mark. Så det är en import från början och så har den på något sätt hamnat i Göteborgsområdet. Men sen är den avställd sedan 2015. Jag fick med mycket delar, så det är inte den ägaren jag köpte av nu utan han innan hade nog tänkt att trimma den. För jag fick med billigt överfall till blocket bland annat då. Och lite trimningsgrejer då. Men blocket var inte bearbetat för nya överfall eller något så då. Men det fick jag sålt rätt snabbt för jag vill inte ha några trimgrejer. Jag vill ju bara ha allt original. Det första jag tog tag i det var att plocka ner framvagn och bakvagn. Jag fick med allt på drivlinan som man ville ha lackerat. Så det var både fjäderben och kardan. Och det fick jag iväg på blästring och lack här då med pulverlack här i krokarna då. Så det var nog det första jag gjorde. Ja, och sen så putsade jag rent under bilen och la på underredsmassa också då. Och så slet jag nog även ner bränsleledningarna, de var i dåligt skick också. Så de har jag bytt också då. Jag har ju väldigt förkärlek till att köra mycket grejer i elektrolysbad istället för att blästra saker och ting. Så att de blir ju väldigt rena och fina och så lägger man på ny färg på dem då. Så det rekommenderar jag verkligen, köra elektrolysbad. Det är grymt när man vill ta bort rost på ståldetaljer. Hur har det gått med motorn då? Det har gått bra. Det var väldigt stort glapp på avgassidan på ventilerna. Till början så kände jag så här att jag borde smälla ihop det, men samtidigt, jag är inte sån. Jag vill verkligen ha bra ordning på det när man lägger ihop det igen. Man hade nog kunnat lägga ihop det, men hur kul är det att slänga ihop motorn och sen helt, liksom, dra en olja eller ser man att den gör blårök liksom det första man gör, så det är inte värt det. Så det fick jag ju fixa då. Det lämnade jag ju bort och så bytte styrningar och fräste sätena till ventilerna och bytte även ventiler då. Sen blocket var ju lite repigt på första cylindern och det hade behövt en borrning så att och jag vill inte byta till överdimensionskolvar. Dels för att det är dyrt och sen att dels för att det är dyrt och sen vill jag inte lägga det arbetet heller så att då fick jag ju springa över och jag fick åka och hämta ett block i Lysekil. Men det fick jag ledigt för chefen för. Han säger det värnar vi om med bilgrejer så att det var ju skönt. Så det här är blocket jag fick med. Och det har ju sett sina bättre dagar på första cylindern här. Det är ganska repigt och jag vill ju inte skaffa några överdimensionskolvar. Det såg inte alls bra ut. Alltså på det här blocket var det fel motorkod. Och motorkoden på den här är ju 3B. Och jag vill verkligen ha
så mycket rätt som är möjligt. Det kändes fel att köra en ANN-block på den här. Och då vill jag ju ha 3B-block för det här ska vara en bil i originalskick. Så det var värt de pengarna att åka och hämta det. Reservdelar börjar ju bli svindyrt till Audi-bilar nu. Så att, men för mig, jag kunde sova gott om natten sen när jag visste att blocket var 3B. Det låter lite nördigt men det var skönt. Motorhärvan fram till motorn var ju klippt. Märkte jag när jag fick hem bilen. Så det var ju en överraskning. Men jag har ju typ varit elallergiker innan. Jag har ju aldrig tagit något med el att göra. Så jag kände samtidigt att det här är nog en stor möjlighet för mig att lära mig el också. Här är lite från den gamla härvan då som jag plockar loss. Och det ser man nog någonstans att den är klippt. Här ser man att det här var en klipp då. Och tänk då mig som är fullständigt livrädd för att greja med el egentligen. Det var inte roligt. Bara man är envis så löser man mycket alltså. Det gör man. Det var en bra utmaning, men det börjar gå framåt här. Jag har ju börjat fixa till alla spridutgångar här nu då. Jag fick ju tag i en ny härva ifrån Gnosjö. Så var man ju tvungen att riva ner allting för att komma åt. Man måste bara ge det tid och låta sig sitta och fundera här. Alltså jag har ju suttit här i många timmar och bara suttit och funderat och det känns som att man inte gör någonting. Vilket man gör ju ingenting heller, men man sitter och funderar i alla fall. Sen har vi även rensat på, det var ju nog byggt ljud eller något i den här någon gång. För det var mängder med kablar bak här som inte hörde hemma där. Som man har fått rensa ur och så och städa ur. Jag lockas ju av utmaningen, alltså det här med elen. Alltså nu tycker jag nästan att det var lite kul att härvan var klippt. För man har ju lärt sig så mycket under tidens gång. Men du drar ju på ett projekt deluxe här. Ja, men jag har haft ett bra tempo nu ändå tycker jag. Ändå har jag 5 mil att åka när jag åker och skruvar med bilen. Så det blir kanske ungefär i snitt en skruvdag i veckan ändå. Man undrar ju själv ibland vad fan man håller på med. Men för att åka och skruva för 5 mil för att göra det. Men jag gillar verkligen att komma hit och så jag får typ tunnelseende. Och det här är det enda jag håller på med nu. Jag behöver inte tänka på något annat. Jag vill få färdigt det här eller jag vill greja med just det här. Alltså, jag gillar den känslan. Man glömmer av kanske till och med telefonen idag. Att man har den bredvid sig eller någonting, utan nu är det bara bilen som gäller den här kvällen och jag gillar den känslan när det är bara det som man tänker på egentligen. Lite rost på insidan här av skärmarna har varit lite så, annars har jag sett att den är lite rostlagad i bak i trunken. Jag har bara spelat på lite rostskydd här så länge om man ska få tag i nya eller vad man ska göra sen då, för bilen lär ju behöva en omlackering för jag vill ju verkligen få den i fint skick. Men motorhuven den är i fint skick. Men det är lite stenskott på den. Och sen grillen är ju väldigt viktig att behålla då. Väldigt viktigt. AC-systemet är ju bortplockat på den. Och det vill jag ju få tag i också. Och AC-systemen sitter ju på samma system på många 5-cylindriga Audis. Och det är lite svårt att få tag i dem. 10-ventilen är ju enklare att kanske hitta på någon skrot. Och jag vill verkligen få ihop bilen som den var när den byggdes. Så att AC-systemet måste på bara. Det är inget jag tänker skita i. Det är ju lätt att göra det annars, men jag vägrar att göra det. Jag vill inte göra det. Det mesta finns. Det är ju uppstuffat på vinden här uppe. Sen märker man ju när man plockar ihop bilen att vissa grejer fattas och så får man ju fixa det då helt enkelt då. Ofta är det ju så att jag kommer hit och sätter ihop grejer, kanske inte fullständigt då. Kanske sätter ihop det till 80% för då ser man ju om det fattas någonting som jag behöver. Men det mesta finns. Det mesta finns. Förutom skruv då. Den har ju som sagt agerat lite donator är min gissning. Den här hämtade jag ju passande nog när det var som snöigast i Vimmerby. Och det här är ju en kupéversion av Audi Coupé helt enkelt. Fast den här är ju framljusdriven och har ju V6 i sig. Men mycket är ju samma. Det blinkers och dimljus, frontlykter är ju samma, huven är ju samma. Så det är mycket man kan ta från här om jag märker på min S2 att vissa delar är väldigt dåligt skick. Och den här var tänkt att bli en folkracebil. Så den är ju rensad på inredning då. Ja, det behövs lite inredning men man får ju ta den när man kommer över. Den stora skillnaden är ju egentligen att den här har ju en V6 i sig och den är ju ingen höjdare egentligen. De ser man ju många av på skroten som att de har gått sönder. Jag fick inte med mycket skruvar till min S2 så att det är allt från standardskruv i motorn och kaross som jag använder. Det är jävligt skönt att ha den utanför och bara kan man gå och plocka under kvällen när man håller på med bilen. Det var ju ett sånt här projekt jag ville ha och jag vet inte, det är på något sätt kul att hitta grejer. Alltså, kul att hitta grejer på Facebook. Alltså när man lägger upp en annons och då är det kanske en fransman eller en från Belgien eller England som svarar ja men det har jag, det kan jag skicka, det är inga problem, betala med PayPal. Jag tycker det är kul att man kan hitta, själva letandet är lite charmigt med. Sen är det inte lika roligt att betala då.
Returen fick jag tag i Belgien. Värmeskyddet här köpte jag från ett företag i England som gjort nya då. Det finns ju en sida som heter Audi Tradition idag som Audi själva har. Där de får tag i begagnade delar i bra skick och säljer, eller även nytillverkade i viss mån då. Och den har den ju varit buskörd, har man ju sett på trösklarna liksom. Buckliga på båda sidor, och så var jag nere på ett företag i Jönköping då som fick bocka till med nya trösklar. Och så delar jag tröskeln här typ, och så lite under, bara för att jag ska kunna även slänga på nya trösklar då om jag misslyckas med detta. För jag vill samtidigt när jag gör det här, jag vill ju alltid lära mig någonting. Och jag har inte gjort så mycket plåtarbete innan. Så att då vill jag prova att byta trösklarna först med en ny plåt. Så jag var här en fredagkväll och greja, hade pallat upp bilen med pallbockar liksom. Och så stod jag här och svetsade, och så bara helt plötsligt så ser jag bara, vad fan, nu bubblar ju sig lacken här, vad händer? Och så när jag kollade upp så var det var helt vitt i hela bilen. Och så bara jag sprang bak, öppnade, och det bara yrde ut rök, och jag fick ju fullständig panik. Så jag tänker att nu bränner jag ner det här stället alltså. Så att jag bara sprang och hämtade vattenslangen, in med den i bilen, bara spola ner allting. Tog fram domkraften, var tvungen, jag måste ju få ut bilen, började brinna så måste jag få ut den. Så jag hann faktiskt, alltså jag är imponerad över hur snabbt jag ändå fick till det och fick ner den på backen och kunde rulla ut den. Men när jag väl fick ner den på backen, då hade ju vattnet släckt branden. Så vi har ju här borta, har jag ju, av en tillfällighet ligger den ju kvar här då. Min gamla inredning. Så här började det här nere då. Och gick uppåt. Det är ju inte ett av mina stoltaste ögonblick, kan jag inte säga. Fan, men den stressen man hade, det var hemskt alltså. Och efter det här var färdigt, jag var helt dyngsur och dyngblöt var jag. Och inte bara det, vilken jävla tur du hade. Ja precis. Så att så här i efterhand så gick det ju väldigt bra, det är ju väldigt lärorikt. Så nu kan man ju säga så här att här efter dubbelkolla alltid att man inte har grejer i vägen när man svetsar någonting. Så jag var ju precis här och svetsade, fast på andra sidan då. Och jag menar, det är så långt ut. Och jag hade kollat in, men det finns inget som ligger emot där liksom. Det var en riktigt stor läxa, men samtidigt gick det väldigt bra då. Och när ska den vara klar då? Den kommer nog bli klar. Min förhoppning är, det är ju alltid svårt att sätta tidsplaner, men med det tempot jag har nu så hoppas jag på en uppstart i sensommar, höst. Och sen att den ska vara klar nästa sommar vill jag nog säga. Då kommer jag ha den som glassätarbil. Jag måste få ut den nästa sommar. Jag tror vi rundar av för den här gången då. Ja. Och sen får vi säga på återseende, får vi se hur långt det har kommit. Ja, men jag kommer ha bra tempo här. Ha det gött! Ja, hej. Hej.